45 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 2 startbilen i rörelse. Det är klart att start lopp 7. Ladegård sin redes lärlings- och amatörserie omgång 5. Här startar inte 1 Ipanema Beach, inte heller 6 Siva. Max Karlsson kör 8 Mamma Nisis Money. Och vi har cirka 100 meter kvar till start. Och startbilen har lämnat fältet. Öppna bra, det är 2 center bass. Här kommer 7 Digital Ocean. Emot svängen 2 center bass till ledningen, utvändigt 7 Digital Ocean. Fram i ryggledaren 9 Run for Sebastian. Via spåren vida svängen 5 Twinsack, 8 Mama Needs His Money. Ur den första svängen så är det 2 center bass som leder. Här kommer det vida spår nummer 8, Mama Needs His Money. 500 meter, kilometer är 12,0. För nummer 2, Center Bus som leder. Här kommer nummer 8, Mama Needs His Money. Så fortsätter hela vägen fram och tar över täten med 1400 meter till målet i drygt. Så leder 8, Mama Needs His Money. Då blir det första utvändigt för 7, Digital Ocean. Andra utvändigt 3, Majors Amore. Tredje ytter för 11 Silver Fashion. Fjärde utvändigt 4 Braveheart Doro. Sist på innen duon 10 Cash Bore, 5 Twinsack. Nummer 8 Mama Needs His Money har varvat på 15,7. Har strax bara varvet kvar till mål. 2 Center Bus finns i ryggen. 7 Digital Ocean först utvändigt. Tredje invändigt för 9 Run for Sebastian, där i andra spår nummer 3 Majors Amore. 11 Silver Fashion finns i tredje ytter, där bakom nummer 4 Braveheart Doro. Max Karlsson iklädd hästfärger bakom 8 Mama Needs His Money strax ut på långsidan. 7 Digital Ocean finns fortsatt snett utvändigt, de är ute på långsidan. Upp till passeringen 1500 meter, kilometer när 16,4. Jag har strax bara halvvarvet kvar till mål. 8 Mama Needs His Money leder. 7 Digital Ocean uppvaktar på utsidan via tredje nummer 11 Silver Fashion. Där bakom nummer 4 Braveheart Doro. 3 Majors Amore finns mellan nästa rygg på ledare nummer 2 Center Bus. Väl samlat fält här som är mitt i den sista svängen. Strax inför upplopp 8 Mama Needs His Money leder. 8 Mama Needs His Money. Här kommer nummer 11 Silver Fashion, som går bra en bit ut i banan och närmar sig här med kort bit kvar till mål. Så det är grepp för nummer 11 Silver Fashion. 8 Mama Needs His Money invändigt med det 11 Silver Fashion. Diskvalificerad nummer 9 Run for Sebastian.
que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y en a plus, eh ben y en a encore. Est-ce la zig ou les problèmes ou bien la musique? Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles, et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. La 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 la, la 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 la, alors on chante. Då är resultat klart ifrån lopp 7. Här segrar 11 Silver Fashion och Robert Andersson. Tvåa blev 8 Mama Needs His Money, Max Karlsson, och 3-4 Brave Heart Doro, Christian Fiore. Ordningsföljd 11-8-4. Silver Fashion som är uppförd och ägd av Annette Dodder och Robert Andersson. Det är även Robert Andersson som tränar och kör. Ja, det är ju inte varmt i alla fall. Hur mycket värmde den här segern då? Enormt mycket. Han har tjänat ihop till den flera gånger om, tycker jag faktiskt. Ja. Alltså sist han startade här när han gick i döden, så blev avslagen på linjen också. Alltså han förtjänade den. Och ni var lopp i lördags och nu vinner ni lopp idag också. Ja, de säger det går bra. Hur mycket har ni tränat där hemma i vintern? Vi har börjat köra efter pulsmätare. Jag tror jag är hitten faktiskt. Jag har inte trott på det innan. Jag har haft pulsmätare i 30 år. Men jag har inte tränat efter det så mycket som jag gör nu. Men det känns... Hur gör man det då? Man får ta reda på maxpulsen och så kör man 80% av maxpulsen ungefär. Hur tar man reda på maxpuls? Man ser vad de har ett lopp till exempel, som max. Så om du kör två hästar bredvid varandra och en är på väg att gå över 80, då håller du igen? Ja, därför får man ju lite mer jobb att lägga ihop vilka som ska jobba ihop. För att de måste ju vara rätt så lika. Annars knäcker du den andra, för den ska ju inte gå för mycket kan man säga. Hur känns det liksom att komma underfund med det då, efter 30 år? Att det fortfarande går att lära sig saker? Ja, men så är det. Det är det som är det roliga med detta ju. Jag har hållit på med det ja, 45 år nu, så att, ja, jag har sett mycket utveckling i den här sporten. Och nu är du bättre än någonsin. Ja, tydligen. Grattis. Tack. Robert Andersson är glad när han vinner med Silver Fashion. Encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on dort.